Frid hälsning till er allihopa. Igår satt jag här och spelade jag en liten video. Demonstrationer mot muslimer. Det var bara en spontan video. Och videon var riktad faktiskt inte till alla människor, utan den var riktad mot muslimer i Sverige. Med ett enkelt budskap. Budskapet var: undvik konfrontation. Vi vill inte ha bråk, vi vill inte ha våld, vi vill inte ha problem. Det är så enkelt så. Inte mer än så. Och jag la den här videon, som jag sa, det var spontant och jag bara talade direkt från hjärtat. Och så plötsligt, eller inte plötsligt, så har den här videon setts av många. Och av den publik som videon ursprungligen var inte riktad till dem. Den där videon var inte riktad till svenskar, till andra människor. Det var riktad till muslimer som bor i Sverige. Som älskar Sverige. I morse, bästa människor allihopa, såg jag en quotation, alltså en citat av Vincent van Gogh. Den vet, den känd konstnär. Om han har sagt det eller inte vet jag inte, men i alla fall det står så på internet. Och vad som han sa: det finns ingenting så konstnärlig som att älska människor. Att älska människor är så konstnärlig. Jag älskar människor. Och du som älskar människor också lyssnar nu. Perfekt. Fortsätt vara så. Och den som inte riktigt människor älskar än, rekommenderar jag honom att titta på Van Gogh-målningar och börja smaka lite på sötman. Den här konstnärliga känslan att älska människor. Så jag är en fred- och kärlekspredikant. Och det där, den polarisering som blev sen efter att människorna har sett den här video med båda sidor, om det är på den här sidan eller den här sidan, den är inte riktigt bra. Polarisering, om du tar ena sidan 100%, då kan du inte förstå den andra. Du ska vara lite vad säger man på svenska? Nu försvann ordet. Opartiskt. För att göra en riktig bedömning. Så länge är det vi och dem. Och jag måste vara en av vi eller dem. Det är ett problem. För då vågar jag inte säga. Då kommer min egen grupp säga: titta, han är svikare. Han är en... Han håller inte med oss. Han är för den andra sidan. Han är förrädare. Så är det. Vi vill inte ha den här polariseringen i Sverige. Vissa makter vill att det ska vara så polariserad alltså. Vi och dem. Och när vi säger vi och dem, vi hatar dem, de hatar oss. Och vi tror att hat och våld kommer att lösa problemet. Men problemet fortsätter och det här växer. Och vi går olika riktningar. Vi och dem. Men egentligen vi är allihopa vi. Allihopa är vi. När man talar till exempel om Sverige, det är vi. Det är inte vi och dem. När det finns dem, det betyder de inte. Det är något annat. Vi vill dem illa, de vill oss illa. Det finns fel. Det finns massor med stora fel. Jag ska inte prata om den andras fel. De får själva, vad säger vi andra, ser ni? Börjar bli polarisering igen. Att det är en andra. Men jag pratar oss om
det, vi invandrare till exempel kallas invandrare. Vi har gjort massor med fel. Och vi gör fel fortfarande. Så jag vill inte säga att vi är perfekta. Eller vi har inte misskött oss. Vi har misskött oss jättemycket. Och det vet ni allihopa. Ingen kan förneka det. Men okej. Okay, det har hänt nu. Vi vill gå vidare. Ska vi leva i förflutna? Eller ska vi jobba för framtiden? Vi vill ha ett ljust framtid, va? Du vill ha ljust framtid för dina barn. Jag vill ha ljust framtid till mina barn. Men den här ljusa framtiden, vi kanske har olika uppfattningar hur ska den formas. Så de kloka människor ska sitta tillsammans och se vilket är det bästa sättet att den här lösning. Man kan inte få en ta. Alltså, någon skrev idag på den, en kommentar på den videon som jag sa att jag la på YouTube, på TikTok igår. Han sa, ja, låt det vara, vi vill ha det folk, hets mot folkgrupp. Jo, låt det vara, om du vill kalla det mot folkgrupp, ja, vi hatar den här folkgrupp, så menar han. Folkgrupp, han menar muslimer. Okej, vad har du löst för problem då? Ska jag göra en förintelse? Lyckades Hitler att förinta judarna? Han gjorde inte det. Han dödade miljoner. Men han lyckades inte. Så det här att förinta Anna Frank, hon har överlevt det. Viktor Frankl har överlevt förintelsen och skrev böcker och gjorde så mycket gott till människor. Så det är de som tänker att okej, vi kommer att förinta muslimer. Det går inte. Det går inte. Tänk lite mer så här pragmatiskt. Ni hatar muslimer, okej, ni hatar muslimer, men okej, vad kommer att hända? Ni är tvungna att leva med muslimer. Det är bättre att ni pratar med varandra och kommer överens om saker och ting än att bara känna hat och hat och hat och hat. Hat löser inga problem, jag sa det 100 gånger. Man kan inte behandla hat med hat. Man kan inte behandla våld med våld i ett samhälle som ska fungera. Jag skrev igår en kommentar till en svensk syster. Jag sa till henne. Vi måste samarbeta för att vi ska rädda båten. Ja, då säger hon. Vi äger båten. Ni får sitta i båten tysta. Ni får inte prata någonting. Ni ska bara sitta i båten tysta. Men vadå? Hallå? Om man går in så här i båten och gör ett hål i båten. Vem kommer att drunkna? Är det bara vi eller de? Allihopa kommer att drunkna. Så budskapet är så här. Och det ska vi enas om. Sverige är ett fantastiskt land. Vi älskar Sverige. Sverige är ett fantastiskt land. Vi älskar Sverige. Okej? Okay? Vi vill fortsätta leva i Sverige i fred. Utan problem. Utan våld. Eller hur? Så allihopa, alla som lyssnar nu, vi är eniga om det här. Vi vill ha ett fredligt, demokratiskt, fint samhälle. Fortsätt i Sverige för alla människor som bor här. Och som har valt det här landet. Valt och valt. De har inte, egentligen inte valt. Det bara blev så. Så om vi enas om de här, då kan vi lösa problemen. Det finns problem, men problemen måste lösas på olika sätt. Både politiskt av regering och de är ansvariga politikerna, av civilsamhällen. Och privata människor, kloka människor, fina människor. Alla ska hjälpas åt. Om ni verkligen älskar Sverige, så gör vad ni kan för Sverige. Titta så vackert är det Sverige. Titta så fritt, så lugnt, så harmoniskt. Vem vill förstöra ett så fint, vackert land? Inte vi i alla fall. Så jag ska göra mitt bästa och försöka att svara de människorna som har skrivit olika, ibland lite, inte fina kommentarer. Men i alla fall, jag har respekt för alla.
Och som jag sa alltid, att det finns människor utifrån det här landet som vill skada det här landet. Så tro inte alla som skriver, till exempel, även om de heter Svensson, att de är svenskar. De jobbar i någon håla någonstans i något land utanför, får betalt för att sprida hat. Hat och hat och hat. En gång hade jag en kompis. Han är professor. Landsman professor. Tack så mycket, Haidara. Tack så mycket. En professor som också författare. Han skulle skriva en bok eller göra ett program om hat och i Sverige och rasism. Det här var för 15 år sedan. Och då ville han träffa en av de här hatpredikanter. Och så bokade han tid och reste med flyget, och sen skulle han åka in i skogen. Den här gamla människan bodde mitt i skogen. Ingen människa omkring. Ingenting, bara hans hus. Han lever där, en gammal människa. Han lever där med sin hund. Han jobbar 24 timmar via internet för att sprida hat. Han gick och träffade honom. Han vill förstå honom. Vad håller du på? Du känner ensamhet. Du behöver människor. Du behöver människor. Du behöver... Stackars du. Lever så ensamhet. Och mår dåligt själv. Och försöker... Och försöker att... göra så. Det är inte bra. Tack så mycket, Habibi. Tack. Haidara. Din mamma. Din mammas... Din mamma, du ska älska din... Ja, din son, okej. Okay. Tack, Habibi, tack. Okej, okay, jag ska inte störa er mer. Jag önskar er en harmonisk dag. Och som jag sa, kärlek, kärlek, kärlek. Jag tror att i Bibeln står, älska era fiender. Älska. I Bibeln. I Koranen står ännu mer. I Koranen står. Här är ni älskar dem redan. Så står det i Koranen. Här antar ulai tuhibbunahum. Ni älskar dem redan. Alltså det. Så Koranen gick lite mer steg fram. Alltså. Bibeln säger älska Jesus. Säger älska era fiender. I Koranen står här är det redan. Älska dem. Förstår ni? Fred.